Fuck a doodle. Fuck a doodle. Fuck a doodle. Oh. Hejsammans och välkomna till tredje adventsvideon. Och idag ska jag göra som jag gjorde förra gången, för ett år sedan. Jag ska bygga pepparkakshus, Annas pepparkakshus. Och ja, så jag tycker vi kör en liten part två på det här. Det är liksom ingår i traditionen att man ska bygga pepparkakshus, det är askul. Så jag tycker vi öppnar det här och kollar om det inte är förstört. Inget är förstört än så länge. Det klarar sig. Den här klarar sig. Den här klarar sig. Fuck. Fan. Det här, och jag ska alltså göra det här med kristyr. Vi kör. Nu har jag tillbaka igen. Nu kör vi. Okej. Nu får den där sitta där och torka lite. Och så börjar vi med andra grejerna. Okej, nu ska jag typ börja dekorera de här först, eller? Och sen tar jag upp dem. Ja, men det gör vi. Speciellt det här. Det andra kan jag ta sen. Okej, nu har jag fått till här lite. Fuck a doodle. Men ska jag sätta typ... Bra, det kanske blir jättelitet, men nu, vad ska jag köra nu? Ska jag ta upp, ska vi ta upp det här? Det här tycker jag, nej, den ska vara vit. Alltså, jag använder den inte rosa och röd. Varför köpte jag den här för? Vi kan använda lite. Fast jag vill typ att det ska gå ner typ så här. Now I'm gonna show you. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Fuck a doodle. Fuck a doodle. Fuck a doodle. Oh, vad håller jag på med? Och så kör jag fortfarande på fel. Alltså nej, nu blir jag jävligt sur. Alltså det här är så jävla fult. Fan. Nu ska jag kolla om det här är snällt. Mm. Då har du väl. Oh! Nej. Fuck. Allting går snett nu. Allting gick ju så himla bra förra året. Jag kommer på värsta sättet. Limma ihop botten. Då sitter den liksom.
Det här går ju bra nu. Det var ju asmaklig med fast botten. Ska vi börja med taket eller? Börja med den här sidan. Så jag tror jag nästan klarar det här igen alltså. Det här går fan bra. Åker den ner eller? Det var kul. Fast nu ska man ju upp. Gud vad bra det blev. Oh my god. Nu kör vi så här. Helt säkert. Det blir ju bra. Eller hur? Ja, ser det ut. Blev det fint? What is... Fast, alltså... Akkurat vad sker nu? Men jag tror jag är klar. Nej. Vad tyckte ni? Sen ska jag hälla lite florsocker på det här. Men i alla fall, tack för att ni kollade på den här videon. Så hörs vi på imorgon. Med alla, med mina tre stycken stjärnvloggar. Ja, hoppas att ni gillar den här videon. Så hörs vi imorgon igen. Bye!